När första snön singlar ner utomhus så känns det ju rätt okej att befinna sig inomhus och göra en del jobb. Och det finns naturligtvis objekt som har blivit liggande för att det har varit mer intressant att jobba utomhus. Så nu är det dags att ta itu med sådana där kvarliggande objekt. Och det här som jag nu står bredvid, det är ett sådant projekt. Det är ett bord av, ja vad ska vi tro, Filippinerna, Indonesien, Thailand. Något sånt ursprung, lite mystiskt mörkt träslag. Men det har en del defekter. Och jag ska alldeles strax visa på de defekterna och vad som behöver åtgärdas. Välkommen till kanalen som heter Ja, här ser vi bordet i närbild och bland annat så har det varit en regel här som har suttit under förmodligen för att hålla bordskivan plan. En utav de två är borta och den har slagit sig rätt rejält. Det kan vi se här, den är som en båge. Så möjligen är det så att de behöver bytas ut båda två. Åtminstone sätter jag dit en ny. Vi har ett ben här som är mer eller mindre löst. Och där är min tanke att vi sätter klossar på vardera sidan där, liksom där. Och limmar, skruvar för att få det här benet stabilt. Här har vi ett ben med lite mindre intressanta grejer. Det är inte så mycket att göra åt det som jag ser i alla fall. Utan vi får lov att finna oss att det är. Möjligen kan man limma ihop just den här delen något lite grann. Vi får se hur det utvecklar sig så småningom. Men först ska jag tvätta hela bordet. Både under och över med en blandning av vinäger och vatten. Hälften vardera. Här får vi en bild av bordskivan. Och om vi tittar längst ner så har brädorna där på bordskivan glidit isär. Så det vill till att vi kan på något sätt få ihop det.
Ja, här ser vi resultat efter limningen. Inte helt lysande, men alltid den bortre delen. Så vi ser ett par antydningar till sprickbildning som har blivit något tätare. Så här ser resultatet ut efter limning och inte helt perfekt, men betydligt bättre. Och på den här sidan ser det ut så här. Ja, jag skulle säga nöjaktigt.
Ja, sådär ja. Då har vi lagt på lite bets. Lite ojämnt i mitt tycke. Men vi får se när det har torkat in lite grann hur det ser ut. Ja, här ser vi problemet i detalj. Det här måste åtgärdas. Sådär ja. Det var ena sidan det. Tar vi andra sidan. Ska ta bort lite. Sådär ja. Då har vi hyvlat ner kanterna så att de är någorlunda okej. Bordsskiva före behandling. Jaha, efter första omgången behandling ser bordet ut så här. Ja. Ytbehandling av bord. Jag har fuskat lite och lagt på ett lager med shellac. Och nu är det dags för andra lagret. Det kommer också att bli ett tredje innan det här är klart. Sista lagret behandling, det blir med bivax som vi lägger på ytan.
Bivax ser ut så här. Woodcare Bees Wax. Added orange oil. Så att nu ska bli riktigt vackert tydligen. Ja, men så är det då dags för sista rycket. När det gäller det här bordet. Och det är ju då så att det ska poleras. Ytan ska poleras efter det att vaxet har blivit pålagt. Och normalt sett så kanske man gör det med en sorts polermaskin. Och det är ingen dum idé alls. Nu råkar det vara så att jag har ingen. Så här får vi lov att använda muskelkrafterna istället. Det vill säga, och då använder vi en trasa. Det är ett gammalt lakan som har gjort sitt i just det avseendet. Men i ett sånt här sammanhang så funkar det ju alldeles utmärkt. Då sätter vi fart och gnuggar. Ja. Mycket bättre än så här. Går det säkert att få det här bordet. Men jag tänkte inte ge mig på något mer än så här. Jag är faktiskt ganska nöjd med resultatet. Eftersom det är mitt första bord som jag försöker renovera. Så tycker jag väl att rätt så bra skulle jag säga. Även om det finns en hel del skavanker kvar på det här bordet. Men nu är det ju så att den här typen av bord, det brukar vara lite sprickor och skavanker i sådana här. Och då tycker jag att de får vara kvar. Det finns ingen anledning att ta bort alltihopa. Utan vill man ha ett sånt bord, ja men då går man och skaffar ett sånt. Men i det här fallet så får det räcka med det som är och som det ser ut. Och jag är ganska säker på att det kommer att pryda sin plats dit det hamnar så småningom. Ja, som tidigare. Tack för att du tittar. Och tittat. Och jag vill säga det också att har du inte prenumererat så gör det genast. Så ses vi igen på nästa video. Hej så länge!